Välkommen till Mellanbollarna med Beer och Beer. I den här podden kommer vi blanda fotbollskunskap med humor. Och det här är min partner, Beer. Hejsan hejsan, det är jag som är Beer. Jag kommer stå för en del av kunskapen. När min kollega Birre. Jag står för komedin. Snyggt. Snyggt. Okay. Det finns jättemycket att avhandla, så vi kan lika gärna köra igång. Det tycker jag. Det var en vecka sedan vi såg sist. Det har spelats Champions League. Ja. Det har spelats ligafotboll. Har du kollat? Jag har kollat på det mesta. Okay. Det har varit dubbla skärmar, det har varit trippla skärmar. På riktigt? Ja, jag har kollat 2 matcher. Snyggt, perfekt. Vi kan egentligen börja med matcherna du kollade på i Champions League. För jag vet att du pratade om... vilken var det du såg i Champions? City pratade jag om. Nej, var det City jag kollade på? Gud, vad var det jag kollade på? Madrid kollade jag på. I Champions? Ja. Okay. Och jag kollade på en till. Det var en tråkig match. PSG? Nej, det var City. City-Inter? Ja, det var City-Inter. Det var 0-0. All right. Jo, det var den. Men vi kan börja med matchen som innehåller ditt favoritlag, Real Madrid. Madrid, ja. Ni spelade mot Stuttgart, om jag inte minns fel. En 3-1-seger. Ja. En skakig insats. Faktiskt. Ända tills Endrik hoppade in. Okej, men nu han är inte stjärnan. Yani. Han är inte stjärnan. På riktigt. Han gjorde ett inhopp. Det där målet, det var flax. Sånt där mål sker inte. Det var inte ett bra skott. Det gick 10 kilometer i timmen. Han kunde ha passat för att vara säker. Absolut. Men jag förstår han. Det är ändå de leder. Men vi ledde inte med 2 mål, utan vi ledde med 1 mål. Så det är ändå en risk. Men det var ändå slutet av matchen. Jag förstår hela den grejen. Dock är det faktiskt bra för han att han gör mål i Champions League. Det är hans första mål. Så risken han tog, det gav tillbaka. Men hade han missat, de hade varit arga på honom. Det hade varit förståeligt. Men samtidigt, det kommer såna här situationer många gånger varje match. Det är klart han ska testa skott. 100%. Men jag tror i just det här fallet, jag vet inte fan alltså. Visst, han hade Mbappé till vänster, han hade Vinicius till höger. Såg du förresten Mbappés reaktion? Nej, när han det var inte det vildaste firandet. Nej, han var inte så glad, men han kändes lite upprörd, men 3-1 i alla fall. Real gjorde som de brukar, de spelade okej. De får in sina mål. Fast vad jag tyckte framåt, de spelade bra. Men de kunde inte göra mål bara. Det är ju lite där som Real har haft problem den här säsongen, att de kommer in på offensivt straffområde, eller de kommer in i sista tredjedelen. Men det känns som att samspelet riktigt, alltså det finns inte riktigt. Nej, där. Exakt. Det är nytt, man ska få in Mbappé i mixen. Det tar en stund, de söker sig till samma ytor med de flesta spelarna. Exakt. Jag tror att de kommer hitta sina roller allihopa. Och jag tror ändå att vi kommer få se Real, precis som vi alltid har sett dem. De kommer ta sig igenom vintern, de kommer ta sig igenom våren, och sen när det väl börjar närma sig slutspel, det blir sommar, det är då kommer de köra över allt och alla. Det. Och jag blir inte förvånad om de tar Champions igen. På riktigt? Nej, tror du så pass? Ja, som med det laget, med den tränaren, den historien, och vi ser det här år efter år. Men men det är inte för att vi är bästa laget i världen, det är ju inte därför. Fast jag tror inte, nej, alltså vad är topp 1-laget just nu, skulle du säga? Just nu? Arsenal eller City, eller? Och det är ju för att Real inte har kommit igång än. Men jag menar, om man tittar på hela 2024, om man tittar på vårsäsongen, det är ju Real. Tycker du? Absolut. Alltså jag vet inte, jag tycker inte vi är favoritlag i Champions League. Jag tycker inte vi har varit där något år hittills, alltså, på de här nu senaste 5 åren, jag tycker inte det. Alltså vi har vunnit på så, du vet, så här, de här små marginalerna, förstår du vad jag menar? Ja. Sista sekunden, Rodrigo mot City, du vet, sådana här grejer vi vinner på. Det är ingen som hade... Alla trodde vi skulle förlora. Men det är bara någonting man... I stunden kanske. Men nej, alltså innan matchen, om du kollar odds också, alltså oddsen, Real är inte favoriter. Jag vet inte, alltså om man tittar på oddset på slutsegrare till Champions League i början av varje Champions League, senaste 10 åren, 8 av dem har varit Real som favorit. Kan man se nu vilka som är favoriter?
Det kan man säkert, vi kan kolla upp det. Ja, jag kan vill kolla att vi kollar upp det. Men nej, jag tror absolut på Real som finalist även den här gången. Jag tror slutspel, 100%. Sen beror det på vad man, Ja, det är vad det. man Men, får möta. alltså, men det är faktiskt Real är bra på. De slutar inte spela fotboll tills faktiskt det är blåst. Det är det, förstår du? Ja. Alltså, är det 1 sekund kvar, vi kör. De spelar så. Det är därför de är alltid de här Sista senaste... sekunden mål. Ja, exakt. Alltså slutspelet, majoriteten av deras mål är de här sista 20-30 minuterna. Mhm. På riktigt, det är det. Så är det ju verkligen. Och de vinner ju aldrig en match första halvlek. Som Framförallt andra den lag- här säsongen. Ja, exakt. Alltså, du vet, det har varit mycket sista minuten grejer. Mm. Mycket. Någon hoppar in och avgör matchen åt dem. Och sen Mm. har de ju så stark bänk nu också. Så att varje Exakt. person som hoppar in Gör sitt behöver ju bevisa sig för Mm. att få chans i startelvan nästa match. 100%. Rodrigo har suttit på bänken 3-4 matcher den här Ja, och säsongen. du förstår hur sjukt det är då. Endrick, som jag tror kommer bli helt... Jag tror han har några år kvar. Jag tror att Endrick kommer tillsammans med Jamal. Alltså jag tror att de kommer passera Mbappé och Haaland snabbt. Nej, Alltså. alltså, inte så. Ja, hur många år? Jag tror att när de slutar ha tonåringar, då är de bäst i världen. De 2-3 år. Ja. Jag tror att Haalands brintid kommer ta slut snabbt. Nej, Alltså nej, Haaland har nej, mycket nej. skador. Jag tror Mbappé är en världsklasspelare. Alltså, En problem med Mbappé är att han är ju en världsklasspelare. ja. Men jag tror han är mer. Vad är det jag menar? Han ser sig själv som Ronaldo, Messi. Ja, redan nu. exakt. Jag tror det är mer den grejen. Och det är faktiskt, det kommer vara jobbigt för Ancelotti att faktiskt hålla koll på honom på riktigt. För att han kommer vara ett problem i Madrid. Sen är hans problem också att han var i Frankrike för länge. Mm. Jag tror att hans utveckling hämmades lite Mm. av att tillbringa 5-6 säsonger i PSG Exakt. och möta världsklassmotstånd 4-5 gånger per säsong istället exakt. för 30 Han möter ju gånger per bondar. säsong. Alltså. Nästan alltså. Legit. Nästan, ja. Men Real vann i alla fall matchen. 3-1 mot Stuttgart. Mm. Bra start på Champions League som vanligt. Vi får se i vår vart de befinner sig, men jag skulle sätta pengar på att de spelar final även denna gång. Ja, jag hoppas. Det var bra för mig. Men. Sen har vi ju det där laget, mitt kära Milan. Spelade ju också Champions League. Mm. Mötte Liverpool på hemmaplan. Ja, just det. Jag vet inte om du såg innan matchen. Nej. Så var det mycket frågor till Zlatan om hans roll i det hela. Mm. Det var mycket frågor om, för det är lite otydligt vad Zlatan faktiskt gör. Men han är ingen, vad jag vet, han är ingen tränare. Nej. Och han är inte ingen sportchef. assisterande heller. Nej, utan han är ju, officiellt så är han, Aura bara, eller? nej, alltså officiellt så jobbar han för det företaget som äger Milan. Och är lite länk mellan laget och det amerikanska företaget. Okay. Så det är ingen som har gått och sagt att du ska vara Maldini och vara sportchef Nej, exakt. och värva spelare. Det är ingen som har sagt att du ska vara hjälpreda till tränaren. Mm. Det är ingen som har sagt att han ska vara president. Så det är väldigt otydligt, men det är han som syns och hörs mest. Men har han gått ut själv med någonting? Liksom? Det var det, alltså de pratade om det här med honom i Viasat-studion. Okay. Det var Jennifer Kücükaslan som var reporter på plats och frågade Zlatan vad hans roll är i Milan, och han svarar att det är jag som är bossen och alla andra jobbar för mig. Ja, men det är Zlatan. Yani. Det är Zlatan. Det spelar ingen roll vart du lägger, han kommer alltid svara så. Det där är Zlatans PR. Jag vet. Och det funkade när han var spelare, tycker jag. Och nu det funkar inte. Nu när han ska vara någon form av affärsman eller han ska vara någon form av styrelsemedlem nästan. Mm. Det känns som att många tycker att det blir lite plojigt. Det blir lite... Zlatan är Zlatan. Zlatan är Zlatan. Men Jag tycker vad han än säger, det Zlatan spelar ingen roll. måste vara någon annan än pampen Zlatan eller ledaren Zlatan. Han måste ändra sin approach lite grann där, känns det som. För att även efter den intervjun så var det många som kritiserade honom. Milan-legendarer, andra experter. Det var många som gick ut och sa att Zlatan var inte tydlig. Det är fortfarande oklart vad han gör. Och sen förlorade ju Milan matchen med 3-1 också. Och fick väldigt mycket kritik efteråt att de inte såg ut att
ha huvudet i matchen, eller de såg inte ut att de såg ut att ha gett upp redan på förhand. Alltså Milan tog ju ledningen tidigt i matchen. Sen vänder det. Men redan, alltså, även när man ledde med 1-0 så var ju liksom det var Liverpool tydligt match, att Milan skulle förlora den här matchen. Men du tycker att Zlatans approach ändå... Helt ärligt, Ja, Zlatan har fått kritik hela sin karriär. absolut. Förstår du? Ja. Så det här är fan det är frukost. Så är det. Så jag tror han är smartare än vad alla andra reportrar är i Sverige och såna här saker. Han vet vad han gör. Han är inte så dum nog att bara rabbla ut sig saker. För han har ju en chef över sig antagligen. Absolut. Förstår du? Ja. Och han vet ju sin plats. Hur arrogant han än är, han är fortfarande professionell. Så när han säger någonting, det kanske är PR. Det är vad jag tror. Ja. Han har en roll, men du kanske har sagt att säg inte din roll än. För rollen kanske inte är klar än. Det kanske var det också. Man vet ju aldrig vad som sker bakom kulisserna. De här amerikanerna brukar vara ganska bra på att bygga en hype runt sina lag också. Att ha Zlatan där som drar sina one-liners och säger de här grejerna. Det kanske funkar. På det, Zlatan var också nyligen med i Hot Ones, tror jag det heter. Det är ett program på YouTube. Där man äter kycklingvingar och sen är det frågor. Och så blir det starkare och starkare hela tiden. Ja. Alltså Zlatan och Ronaldo och Messi och du vet alla de här världsklassspelarna, de är inte med i såna här saker förrän någonting ska släppas typ. Kopplar du vad jag menar? Det är som att används som PR-trick. Ja, förstår du vad jag menar? Det är samma sak med typ rappare kommer inte vara med i olika kanaler eller gästa olika TikTokares alltså konton om inte de ska släppa en låt. Just. Förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Man pushar man pushar sitt brand i de här programmen. Exakt, så de kommer ut när du vet att någonting är på gång. Jag fattar. Om jag har ett boksläpp, ja, men då går jag branda mig lite. Jag går lite höger, jag går lite vänster, jag berättar för alla vad jag gör, förstår du? Jag fattar. Samma sak här, vi vet inte vad han har planerat. Varför är han med i Hot Ones? Det är inte ens hans publik. Det är jätterandom det här. Alltså, han var ju också och hostade, vad heter han? James Corden? Nej. Den här Twitch-streamern. Speed? I Show Speed. Ja, det var i Milan ju. Var ju och hälsade på honom i Milan. Och, men den är ändå lite fotbollsrelaterad, för I Show Speed är lite så här streamfotboll. Okay. Så man förstår den lite. Men till och med det också. För han var inte spelare då. När han gästade. Nej, han har precis slutat. Exakt, så man, alltså, förstår du vad jag menar? Ja. Jag tror han vet vad han gör. Han har någonting på gång, tror jag. Det är vad jag tror. Jag hoppas du har rätt. Alltså. Milan förlorade i alla fall. Liverpool fortsätter leverera under sin nya tränare. Jag vet inte hur mycket du har sett om den här säsongen. Jag har faktiskt ingen koll på Liverpool. Alltså. Så Klopp lämnade ju. Det vet jag. Arne Slot från Holland han kom in till ett ganska färdigbyggt lag med en fantastisk offensiv. Några av världens bästa försvarare. Ett mittfält som behövde byggas om lite grann. Men nu har man inlett sin säsong. Man har vunnit sin Champions League-match. Man är med i toppen av ligan. Luis Diaz har börjat leverera. Gravenberch har börjat leverera. Försvarslinjen är perfekt. Vad tror du om Liverpool den här säsongen? Tror du att de faktiskt kan vara med och utmana i både ligan och Champions hela vägen, eller behöver de? För det är ändå en stor omställning. Gå från Klopp, som har varit där många år, en ny tränare, en ny filosofi. För Klopp byggde upp allting alltså, från grunden typ. Ja, men nästan till. De hade många konstiga år innan Klopp kom. De hade inte vunnit ligan på 30 år innan han kom. Men det är kanske tidigt att säga med 5-6 matcher in så här med nya tränaren. Tror du att de kommer hålla hela vägen och utmana City om ligatiteln och samtidigt gå långt till Champions? Helt ärligt, jag tror på City och Arsenal i Premier League. Det är vad jag tror. Ja. Mer åt City också. Jag tror mer på City till och med. Arsenal är skitbra. Men alltså jag vet inte, det är bara någonting. Förstår du? Jag fattar. City jag tror på, för det är som att... För Pep har på riktigt koll. Alltså han har koll på Premier League. Han vet vad han har varit där nu några år, förstår du? Och han har tagit med sitt crew från Barcelona. Han lämnade ju. Det gjorde ju han. Det är hela gamla Barca-ledningen i Exakt, City. han tog med dem. Ja. Så de är där och de investerar varje minut och varje sekund. Och de vet vad de gör.
De har en fantastisk akademi nu också. Det är det, förstår du? Det är en tidsfråga innan talanger kommer upp in i City. Redan nu, förra säsongen, den här säsongen, de har gett många minuter till talanger. De hade Oscar Bobbin för den här säsongen. Många trodde att han skulle ta en riktig plats. Nu åkte han på en skada i början av säsongen. Så det kommer ta några månader innan han är tillbaka. Men de har en akademi som är nog den bästa i England tillsammans med Chelseas. Så att de har jobbat upp någonting bra där. Får se hur länge det håller, om det är så att de åker på någonting här med de här 115... Ja just det, de har ju brott. De har en rättegång som är igång just nu. Det kommer komma svar här i slutet på året. Sen kommer det överklagas. Så det kommer ta tid innan man faktiskt får veta exakt vad det blir. Men det är någonting som hänger över City lite grann. Och om det går riktigt illa, kanske alltså jag hörde lite rykten om att de kanske blir sparkade från Premier League. Den risken finns. För att det är 150 brott. Det är 115, men det är också att FIFA förlorar mycket om City lämnar Premier League. För det är en stor klubb och det är stora pengar som försvinner. Det är många unga fans till City också. Så det är mycket som försvinner. Så jag tror, ni vet ju, allt styrs av pengar. Så det kommer alltid finnas något kryphål höger och vänster. Under bordet, sådana här saker. Absolut. Men i alla fall, jag tror på City och Arsenal. Okay. Det är vad jag tror på. Liverpool, alltså jag har inte så mycket koll på dem. Nej. Men om det är att, för jag har svårt att se att en tränare bygger upp ett lag flera år och lämnar och sen ska det funka. Jag har lite svårt att se. Jag tror att den andra nya tränaren måste komma in i det eller göra om till den spelstilen han vill ha. Och det tar ju tid. Det kommer ta något år, tror jag. Okay. Om inte 2. Men om det går bra för dem nu, det är de har börjat väldigt bra. De har en förlust, men annars radat upp segrar, spelat riktigt bra fotboll. Vem förlorade de mot? Det var en liten chockförlust faktiskt. De förlorade mot Nottingham Forest. Okej, det var inte ens riktigt ett topplag. Nej, precis. Alltså, det var en chockförlust. Det var förra ligaomgången. Men sen har de 2 vinster efter det. Så att vi får se liksom, om det bara var en lite hack i maskineriet. Övrigt i Champions, Bayern München, de slog ju Zagreb 9-2. Kolla, Bayern, om ni någonsin bettar era liv, ni lägger minus 6 mål åt andra laget och så låter ni bara Bayern spela. På det jag svär, på något sätt, de gör alltid 5-6 mål. Det är helt otroligt alltså. De gjorde 6 mål matchen innan, 5 mål matchen men efter. Alltså, det är inte ens kul att kolla på Bayern. Men sen så fort Bayern möter ett riktigt lag, då får de i sig. Okay. Alltså direkt. Madrid är ju deras medicin på riktigt. Det är ju deras medicin. De har åkt på den mot Real några gånger. Barca också. Ja, Barca också faktiskt. Men Real är på riktigt deras medicin alltså. Men det jag tänkte på gällande den matchen, nu har ju Champions League utökat till 38 lag de är nu, Champions League. Och Zagreb förlorade med 9-2. Skulle du säga det är för mycket lag nu i Champions League? Att det är för många lag som inte har hemma där? Eller är det bara att Bayern är så bra att det kommer hända oavsett om det är 32 lag eller 38 lag eller hur många lag det än är, så kommer de alltid spela så här mot vissa? Jag tror det är både och. Det är båda. För Zagreb, alltså jag tror att det här laget kommer släppa in. De kommer spela 8 matcher Champions League. Jag tror de har 3 ganska tuffa motståndare kvar. Jag tror att de kommer släppa in 40 mål. 8 matcher. Men jag tror det, för de lagen som är med i Champions League får ju en summa pengar, eller hur? Ja. Kan det här inte vara ett sätt där FIFA hjälper de mindre klubbarna att få som en ekonomisk... Jo då, absolut. För det är det jag tror det är. För annars det makes ingen sens att ta med såna här små lag typ. Förstår du vad jag menar? Men jag tror det är ändå lite både och. Alltså Bayern gör alltid, alltså de gör alltid de här målen. De har alltid 2-3 såna här matcher. Ja, men förstår du vad jag menar? Ja. De gör, alltså, minst 3-4 mål gör de per match. Alltså det är snitt. Om inte de möter topplagen. Det stämmer. De är bara så. Men sen självklart, det bidrar ju till ändå, om det är en liten klubb, kommer ju bidra till fler mål. Det är annan kaliber bara. Så är det. Men jag tror faktiskt, eller vad jag tycker, det är bra att de tar in de här små lagen. De får lite mer pengar. Sen när nästa fönster öppnas, då kan de köpa bättre spelare. Och sen på så sätt kan vi få, då kan Champions League nästan bli som Premier League, att alla matcher är underhållande att kolla på. För det är det som är problemet nu. Det är de sista 8 lagen i Champions League,
de kommer åka på storstryk i nästan alla matcher. Det får vara så några år. Ja. Jag har inga problem med det, för det spelar ingen roll. Mål är kul att kolla på. Liksom. Exakt. Så är det verkligen. Tror du att Harry Kane vinner en titel i år? Han kom ju till Bayern förra året efter massa år i Tottenham. Han kommer bli... Jag vet inte om han kommer bli ligans bästa spelare, men ligans målskytt, jag tror. Man tror Bayern vinner ligan. Alltså det borde de väl, eller? Visst borde de. Ja, alltså jag tycker de borde göra det. Så efter förra året Leverkusen vann. Ja. Harry Kane kommer dit. Det är en ny grej, ny aura. Ja. Men jag har för mig att Mané och Sané har problem. Ja, Mané är ju inte kvar. Han drog! Ja, När fan drog han? Just han drog ju till... han spelade med Ronaldo ju, vad dum jag är. Han spelade Saudi förra vintern. Ja, just det. Han funkade aldrig där. Nej, men det var för Sané, va? De hade inte... De bråkade mycket för de mig. hade inte jättebra kemi de två. Så är det. Ska vi se här. Nej, Kane, jag tror faktiskt. Målskytt, det är vad jag tror. Men ingen titel? Jo, alltså han kommer bli... Ja, men jag tänker alltså ingen titel för hans lag liksom. Ja, för laget, jag tror det är enskilt. Nej, han har vunnit sånt många gånger. Ja. Men han har ju en liten förbannelse över sig. Där han har gått igenom hela sin karriär. Aldrig vunnit någonting för sitt lag. Vunnit något med sitt lag. Nej, Bayern. Inte England, inte Tottenham. Va, på riktigt? Ja, han gick ju många år. Han har vunnit bästa målskytt Premier League 3 gånger. Vad fan? Han har tagit VM-silver, EM-silver, nej, EM-silver. Aldrig vunnit en titel. Det är som PSG som aldrig vunnit. Så han gick ju inför förra säsongen gick han till Bayern för att äntligen ta en titel. Då vinner Leverkusen ligan. Hur många poäng? Ja, de gjorde kaos förra säsongen. De gick obesegrade. Jävlar. Gjorde de. Nej, men jag tror han vinner. Såg du något annat i Champions? Nej. Jag såg Sporting. Gyökeres gjorde mål igen. Han har inlett säsongen. Sporting, Portugal. Gyökeres lag. Ja, just det, med Portos liga, va? Ja, exakt. Gyökeres gjorde mål igen. Jag tror han har gjort 12 mål på 8 matcher nu. Europas bästa målskytt. Vart är Immobile, eller vad han heter? Immobile? Han var ju värsta målskytten för... Jag tror han har slutat också. Nej! Alltså, han var i Lazio sist jag... minns du vad mål han gjorde? Ja. Han var ju helt brutal. Han tävlade med Ronaldo. Jag tror han var före Ronaldo. Jag tror han vann skytteligan i Italien 2 gånger. Alltså, men jag tror han slutat. Om han inte är kvar i Lazio men typ sitter på bänken. Shit, vart? Och sen han från Juventus som spelar i Italiens landslag. Han kör besiktas nu. Ja, du ser. Alla går till Turkiet nu. Kesa, eller vet han? Kesa? Ja, vet du vad jag menar? Ja. Vad hände? Nej, Kesa har gått till Liverpool. Va? Ja, han gick till Liverpool den här sommaren. 20 miljoner euro eller någonting. Jag tror inte han har fått... En minut. Jag tror inte, han har precis fått debutera, typ hoppade in någon match. Men han har mycket skador och sådär. Men jag tror han kan bli bra. Men han också, minns du i Italien vad han gjorde? Han hade en bra säsong. Alltså bra. Och han blev, jag vet inte, det var legit han och Ronaldo som gjorde allt i Juventus, tyckte jag. De åren där. Ja, på riktigt, jag tyckte det. Han var helt brutal. Han har haft otur. Det är mycket skador på honom. Men det här är överbelastning. Alltså, man måste ju... Han är lite fragile spelare så där också. Han är inte super... Jag vet inte hur seriöst han tränar hela tiden. Det känns som att han är väldigt... han lever mycket på sin talang. Det är inte jätte... Alltså det är inte talang tar dig en bit. Ja. Och resten av biten är faktiskt hårt jobb. Det är många spelare som skippar det där. Alltså om de har lite för mycket talang, tänker man att de går hela vägen på den. Annars, Ronaldinho? Vi hade sett många fler Messi annars. Ja, 100%. Ronaldinho? Där har du... Han älskade ju att festa. Ja, men det där var 99% talang. 1% hårt jobb. Ja. På riktigt alltså. Men så är det verkligen. Neymar är samma sak. Ja, Neymar har också haft otur alltså. Nej, jag vet inte om han det är har haft otur alltså. Nej, jag vet inte. Så fort man slutar... Alltså till exempel nu jag har inte spelat fotboll på ett tag. Om jag går och kör en riktig match på riktigt, jag kommer skada mig. Ja, så är det. Och inte av att någon sparkar mig. Jag kommer skada mig själv bara för att min kropp, jag överanstränger den. Så är det verkligen. Det är samma sak med de här spelarna. De tränar 5 gånger i veckan, flera gånger om dagen. Ja, men de rehabbar inte rätt.
De stretchar inte rätt, de är inte det där rätt, de sover inte tillräckligt. Alltså det kan vara vad som helst. Och händer det gång på gång varje dag, de här små procenten blir en stor klump till slut. Och till slut kommer du sträcka en led, eller sträcka en muskel, eller få muskelbristning, eller en led blir trasig och såna här saker. Jag tror det kommer för att, alltså jag vet inte, har du sett Ronaldos dokumentär? Någon av dem, absolut. Jag säger på Gud, han sitter så här, han lägger sin ben mot väggen och han stretchar innan han sover. Cristiano tänker Ja. på? Okay. Alltså förstår ni, det där är rehab. I duschen han stretchar. Det är ju ingen som är så seriös som Men Ronaldo. förstår du, men kolla, och Ronaldo, han skadade knät till och med. Som Zlatan gjorde. Ändå han kom tillbaka. Vissa får en muskelbristning och sådär försvinner om 6 månader. Förstår du vad jag menar? Det finns ju, alltså, du kan komma tillbaka. Zlatan men vill kom du? tillbaka som ett djur. Ja, du kollar Zlatan, men Zlatan, det här är mentalitet. Ja, men så är det. Det där är hårt jobb. Därför jag tycker de är alltid sådär. Hur bra de här än är, nej. Det är några Zlatan eller spelare. Neymar, var ärlig. Zlatan självklart. Okay, bra. Det finns med delade åsikter där. Nej. Alltså, Jag tycker Zlatan. för mig, alltså, det är visst, vi kanske är lite blåögda från Sverige här, men Nej, på riktigt, jag tycker det är Zlatan. jag tycker Zlatan ändå topp 3 i vår generation. Alltså efter Messi och Ronaldo Jag har alltid sagt Zlatan också. så är det för mig också Zlatan. Alltså Men absolut, Benzema kanske bättre men nu, siffror. menar vi målgörare eller menar vi allmänt spelare anmält? Ja, men då nej, då ändrar jag mig. Är det så? Nej. Alltså jag tycker spelare, Modric det är ingen som har gjort de här grejerna som Zlatan har gjort. Alltså, att kombinera hans storlek och styrka med hans teknik, med de siffrorna, med betydelse för sitt lag. Det är ingen som har hela det paketet. Tycker du han är bättre än Iniesta? Svårt att jämföra. Alltså, Iniesta var del av ett av världens bästa lag genom tiderna i det Barca. Det var Iniesta, Xavi, Messi liksom. Ja, exakt. Är han bättre än Suarez? Ja. Nej, det kommer bli krig. Ja, nej, men det tycker jag. Suarez hade bättre siffror vissa säsonger. Han var bästa målskytt i Europa ett par säsonger före Ronaldo, före Messi, före Zlatan. Men han hade också under sin prime Neymar och Messi vid sin sida. Zlatan, han har ändå spelat i... Han behövde bära sina lag på ett annat sätt. Alltså han bar Milan till ligatiteln 2011 innan han gick till PSG. Sen gjorde han 10 år borta. Och sen kom han tillbaka till Milan, bär ett ännu sämre lag till ligatiteln igen. Suarez har inte riktigt gjort något sånt där. Suarez tillbringade sin prime med Messi och Neymar. Fast Liverpool. Ja, men han vann inget i Liverpool. Ja, men han var ju ändå han var en unit alltså. Men Liverpool Suarez kontra vilken Zlatan som helst, jag väljer Zlatan. Alltså inte Zlatan, Milan Zlatan, jag tänkte bara helhet sådär. Nej. Jag ser Zlatan som... Men jag är också stort Zlatan-fan. Så att det... men alltså Zlatan är mäktig. Ja. Om du lägger Zlatan i ditt lag så får du vissa grejer du inte kan få av andra spelare. Det är en annan kemi. Omklädningsrummet ser annorlunda ut. Du vet, hela den här, alla blir hungrigare. Yeah. När dina spelare säger Zlatan gå in i en duell, du vill också gå in i en duell. Alltså du vet, Zlatan är den spelaren. Det får du inte av alla andra spelare. Han kan ta ett halvbra lag och verkligen lyfta dem till sin absoluta... När Sverige mötte Portugal. Och då typ, den där matchen, alltså det är en av de bästa matcherna jag har sett på riktigt. Ronaldo mot Zlatan. Jag hatar den matchen, det var så jävla jobbigt. Var det där? Eller var det hemma? Jag minns inte, jag tror att jag kollade den här hemma, men vi var så nära. Vi var så nära, slå ut Ronaldo, vi var så nära, slå ut Portugal, gå till VM. Han är clutch, det går inte. Där bevisade han, det finns levels igen. Jag minns, jag såg klipp från den här matchen för inte alls länge sedan. Och det var verkligen... Var det bra minnen? Alltså det var såna försvarsgrejer. Alltså hade vi haft en okej försvarare... Alltså han vände vräs på era... Alltså, jo, men den backlinjen vi hade... Den var bajs. Alltså den var bajs. Det var inte hög nivå någonstans. Utan det var Zlatan och sen var det 10 stycken. Nej, det var Zlatan mot Portugal. Ja. Jag tycker själv det. Men alltså Ronaldo gjorde sitt. Sen gillade jag inte att Ronaldo kom och visade publiken att Sverige, eller det var hans hemmaarena. Ja, det är hans hemma. Fan, alltså, hela fotboll är hans. Det finns inte... Nej, det är hans. Det är han och Messi och sen resten.
Okej, men vänta, med tanke på det här nu. När vi pratar om Iniesta och sånt här. Om du fick välja mellan Iniesta, Xavi och Özil. Vem väljer du? Bara sådär Xavi. Okej, varför? Men tycker han var den mest kompletta spelaren. Okej, hur tänker vi då? Han var chef på ett mittfält på ett sätt som de andra inte var. Iniesta, fantastisk spelare också. Men han var ganska mycket... Han hoppade runt ganska mycket. Han var vänsterytter en del. Han var central mittfältare. Han var del i en duo och han var del i en trio. Jag tycker Xavi hade... Har du Xavi som en av 3 mittfältare, då har du väldigt, väldigt mycket klart. Då spelar de andra 2 mittfältarna kanske inte lika stor roll. Med Iniesta, då behöver du fortfarande 2 byggstenar till. Så jag tror att om du ska välja om du ska göra en sån här fantasy draft och du ska välja en spelare och du har möjligheten att välja Xavi, då skulle jag välja honom. Okej, och varför inte Özil? Özil var... Vad har Xavi som inte Özil har? Xavi hade ett IQ. Özil hade ett 100%, där jag håller med dig. Han var en schackspelare. Men verktyg... Sen så baserar jag det på också längden av karriär. Alltså Xavi var så bra så länge. Özil hade en prime i sista åren i Real. Det här stämmer inte. Första åren i Arsenal. Det här är... Han hatar Madrid, det här stämmer inte. Ja, jag har inget emot Madrid alltså. Nej, han hatar Madrid, det här stämmer inte. Men du hade valt Özil? Jag hade valt Özil, 100%. Okej. Alltså, siffrorna säger något annat. Jag vet inte. Özil siffror säger något annat. Özil Vad menar du? Özil har fler assist kanske. Özil har mer assist, mer mål och mindre spelade matcher. Men du än de båda. Jo, men de är inte samma position. Alltså Özil var mer än 10 än något annat. För att han är ändå mittfältare. Yani. Absolut, men kunde han försvara? Varför inte? Kunde inte försvara. Alltså Özil, vet du vad Özil är? Özil, pratar vi om rätt Özil nu? Mesut Özil? Ja, Özil. Han med... Ja. Özil, Madrid Özil. Ja. Nej, på riktigt. Han kunde inte försvara för 5 öre. Jag tror aldrig jag någonsin sett honom ta en hemåtlöpning. Men varför ska han göra det om vi har så stabilt lag bakåt? Då har vi den här kreativa spelaren framåt. Vet du vilka assister den här människan gjort? Absolut. Alltså, nej, det jag finns har inte. sett hans highlights. Alltså. Nej, men på riktigt. Och det här målet i Arsenal. Nej, du kan inte... Och på det han har VM. Ja, det har han. Iniesta har också. Jag vet inte om tog Xavi den med. Också, ja. Men det var Iniesta som gjorde målet sista... Finalmålet där, ja. Nej, alltså jag hade valt Xavi för att han är den största spelaren av de 3. Sen hade jag valt Iniesta, sen hade jag valt Özil. Okej, men nu fuckar han ur. Nej, det här... Du gillar inte det här. Men nej, det kan inte gå. Xavi! Jag tror att 9 av 10 hade hållit med mig här. Men varför? Vad är det Özil inte har som Iniesta har? Okej, vet du vad? Xavi är smartare spelare. Vi accepterar den. Men Iniesta, varför? Det finns ju... På riktigt, varför? Nu jag vill på riktigt förstå. Varför jag hade valt Iniesta för... Iniesta har till och med varit ytter, har du själv sagt. Iniesta har också varit ytter, ja precis. Özil har mest varit 10. Och han har mer mål och mer assister. Har han verkligen det? Han hade 100% sökup och han har mindre spelade matcher. Jag tror det, men... Så hur går det här ihop? Och de båda har VM, så man kan inte ta VM. Dock har Iniesta mycket fler titlar. Ja, men han spelade också i Prime. Ja, det är det. Alltså, de här tiderna, Barca var unstoppable. Jag kan köpa att det är ganska jämnt mellan Özil och Iniesta. Jag hade ändå inte placerat någon av dem före Xavi. Alltså. Nej, inte Xavi har vunnit här. Okej, Xavi har vunnit. Jag håller med, jag har ju köpt. Sen Özil, Iniesta, okej, jag köper det. Iniesta kanske är efter Özil. Det är väldigt jämnt. Men jag vet inte, gjorde han mål i en VM-final, Özil? Ingen aning. Jag tror inte det. Jag vet, det spelar ingen roll. Nej, det var, vad heter han? Götze gjorde målet där. Uff. Och sen han gjorde det där målet, sen försvann han från världen. Han spelar fortfarande. Han var i PSV ett år. Alltså, jag har aldrig sett han alltså. Nej, han spelar fortfarande. Jag tror han spelar i Frankfurt. Med Hugo Larsson. Jag har ingen aning. Jag tror det. Vad tänkte jag på? Såg du Reals match i helgen då? Ligamatchen, Espanyol.
Nej, på gud jag missat den Att du här. missade ligamatchen, det var också en helt sjuk grej alltså. Mm. Det stod 1-1, början av andra halvlek, Espanyol 1-0. Jag har tränat på Espanyols anläggning faktiskt. Du kan berätta den storyn sen tycker jag. Ja, det kan... Men jag tänkte på att Espanyol tog ledningen, Mm. Real såg skakiga ut. Det var återigen det här med att de hittar inte riktigt varandra längst fram. Men kolla Bears, de kommer till målet. Alltså de kommer dit. Men alltså jag vet inte, de får ju typ de har ju fan hög ping alltså eller någonting alltså. Internetet laggar. Nej, jag fattar. Jag förstår inte. Om de bara, alltså jag lovar, om de hittar varandra där framme, vi kommer vinna Champions League 3 år i rad igen. Vi kommer göra den här tre grejen. De testade mycket grejer. Jag såg spelare gå åt höger den här gången. Jag såg att de var lite mer utspridda på plan. Det såg faktiskt helt okej ut. Sen hoppade Vinicius in och bara vände matchen åt Real. Han är så bra alltså. Nej, men Han gjorde mål och assist. det är Han var med och fixade den här straffen på slutet. en bra fotbollsspelare. Vem tog straffen? Var det Mbappé? Det var Mbappé som tog Men straffen. det är bra, de vill att han ska få komma in. Vad har han? 4 straffmål? Jag har sett det här. Han gör ju bara straffmål. Han gör bara straffmål. Jag såg det. Jag har sett den här matchen. Vi får se. Det är för tidigt att kalla honom en bluff än. Alltså, Men faktiskt, jag såg i Champions League när de gjorde mål. Sättet de firade, det var ändå kärlek där. Ja, då måste helt ärligt. Alltså, men det var Bellingham, eller hur, som drog ihop ringen sådär. Vem det är, jag vet inte. Men när målet skedde, det var ändå kärlek där, förstår du? Bellingham gillar att göra grejer framför kameran. Alltså. Han är verkligen PR-monster. Ja, det är riktigt PR. Den här, till och med jag har gjort den där, alltså, han har lurat mig också. Är det någon som kan marknadsföra sitt lag, då är det Bellingham alltså. Men Vinicius räddade Real den här matchen. Som vanligt. Han hoppade in, han gjorde mål, han gjorde assist. Fan om inte han tar Ballon d'Or här i år? Månad. Nej. Jo. Tror du? Han borde göra det. Visst, det gick inte så bra i Copa America med Brasilien, men det är det enda också. Alltså, han vann ligan, han vann Champions, han gjorde mål i finalen. Vet du, helt ärligt, för mig Ballon d'Or är en bluff. Alltså det är inte ens viktigt, jag svär på Gud, alltså, jag tycker inte det är viktigt längre. Det är viktigt för spelarna. Ja, det är okej om det är en prestigegrej, 100%, jag fattar det. För alla har en, jag vill också ha en. Ja. Men alltså fotbollsmässigt och vad man tycker om en spelare, jag tycker inte det är någonting. Nej, men för spelarna det är den största, alltså, ja, den största individuella de kan ta. Men är inte FIFA Awards större? Nu är det lite oklart, för de har slagit ihop det här och sen så har de separerat det. Så jag vet inte exakt vilka priser som är vilka längre. För FIFA har ju den här Player of the Year. Men's Player och of the UEFA Year. har Player of the Year. Men då är det bara för Champions League. Ja, men det är det jag menar. Men den här FIFA, Player of the inte Year. UEFA. FIFA, för Champions League är ju Champions League. Sen finns det året om allting. Så jag tror att FIFA Ballon d'Or har Ballon d'Or är ju, det är ju en tidning. Ja, precis. Alltså det är ju Fransk fotboll, den här. det är ju största bluffen. Sen är det numera, det är liksom alla spelare, eller alla kaptener, alla förbundskaptener och en massa journalister som röstar till det här priset. Journalister, det är där problemet är. Gillar inte det? Nej, jag tycker inte journalister ska ha någonting med fotboll att göra. De släpper ju också varje år den här betygssättning, eller den här röstningen. Så man ser vilka alla förbundskaptener och man ser vilka alla lagkaptener har röstat på. Jag har en fråga till dig. Berätta. Hur enkelt tror du inte det är att köpa en röst? Bara på riktigt alltså. Det är inte omöjligt. Men vad skulle folk vinna på att köpa de här rösterna egentligen? Alltså, tror du att Ronaldo har gått nej, det är inte det jag säger. Det är inte det. Om jag är förbundskapten och sen låt oss säga, för till exempel när det var Ronaldo-Messi-grejen, alla väntade på Ballon d'Or. När Ballon d'Or, det är den som får Ballon d'Or, det är shit, förstår du? Hela året, man kastar i den andras ansikte, förstår du? Yeah. Det var ju, alltså det här är ju, det är så mycket pengar det handlar om här. Alltså hur mycket saker man fick från den här, när Messi typ pussade en Ballon d'Or, eller Ronaldo pussade en Ballon d'Or, varenda jävla tidning la ut, varenda plattform la ut på det här, det är en stor grej. Yeah. Det finns mycket ekonomi där. Och att kunna köpa röster för att vinna sånt där, alltså jag tror det är värt i slutändan. Och vi pratar inte om små pengar,
jag vet, nu det finns inget bevis på det, men 100% jag tror det är fiffel. För det makes sense, förstår du? Det jag har sett är ju att mindre länder har ganska skeva röstningar. Jag minns att så här karibiska öländer har liksom ett år röstat på Gareth Bale. Typ alla de här länderna röstade på Gareth Bale ett år. Och det var det året typ Ronaldo gjorde, eller Messi gjorde 90 mål. Ja, men alltså hur, yani? Det är den, alltså, jag vet inte om det är liksom de ska pranka, alltså nej, de ska driva med priset så de röstar på någon sådär, eller men att nej, de inte har koll på fotbollen som spelas. Man kan inte göra så. Om det är sådana här seriösa grejer, det är aldrig så här, det är inte jidder. Alltså man jiddrar inte om pengar, förstår För du? det är ändå alltså, i och med att hela världens fotbollskaptener röstar. Den som är lagkapten över världens 195 sämsta landslag har egentligen ingenting med världsfotbollen att göra. Alltså, det är en spelare som jobbar som fiskare vid sidan av fotbollen. Sen råkar han vara bra på fotboll och spela som kapten för amerikanska Samoa. Men när han får det här formuläret i brevlådan från FIFA, men kul för han att skriva att Goran Pandev världens bästa spelare. Ja, men förstår du vad jag menar? Bror, Ali från Kurdistans landslag, vi säger, ska inte behöva rösta om vem som är världens bästa ishockeyspelare i Sverige. Vad fan med, alltså, vi vet inte vad ishockey är i Kurdistan. Så vi röstar om ishockey i Sverige? Nej. Det går ju inte, alltså. Nej, jag fattar vad du menar. Det är fiffel, Ballon d'Or är skit. Och jag märkte att det var skit efter jag såg hur de här vinsterna var uppdelade. Alltså det är sån bullshit. Modric vann det där året när Ronaldo vann allt. Ja. Det fanns ingenting han inte vann. Han var på pingis. Det var VM-grejen som gjorde Modric. Jag vet, men det är inte tillräckligt. Nej. Det är inte det. Helt ärligt, det är han inte fick VMs bästa spelare, det borde vara tillräckligt. Ja, det är turneringens bästa, varsågod. Ja. Det räcker, vadå Ballon d'Or? Skit alltså. Men jag tror ändå Vinny tar den i år. Och han är väl förtjänt. Personligen det betyder ingenting, vad jag tycker. Men om det är en prestige. Det är kul för dig som Real-fan, få en till Ballon d'Or. På riktigt, jag bryr mig. Okay. Jag har släppt den här Ballon d'Or-grejen för länge sedan. Annan match i Spanien. Barcelona spelade igår här i söndags. Mötte Villarreal. Stor seger igen, 5-1. Lewandowski 2 mål, Rafinha 2 mål. Låt dem möta oss, kom. Jag tror de har 22 gjorda mål nu på första 5 matcherna. Och det känns som att Flick har någonting på gång där. Så visst, de förlorade sin Champions League-match, men tror de kommer utmana er om titeln i år? Ingenting, vi kommer drabba dem. Barca kommer aldrig kunna stå emot oss igen. Det är bara det, fakta, punkt slut. Alltså det finns ingen snack om saken. Om de vinner oss så har vi låtit dem vinna för att vi vill att det ska vara lite så här competition. Annars vi kommer drabba dem här. Barca är inte, jämför inte Barca med Real. Det finns inte längre. Det här är inte Eto'o-tiderna. Det är inte 2009-tiderna. Då har vi kunnat snacka Barca. Nu det är inte ens fotboll. Jag vill inte ens kolla. De mötte oss, vi drabbade dem sist. Och de mötte oss innan det, vi drabbade dem igen. Ska vi drabba dem igen? Ska vi göra det kul? Ja, när är derbyt? Vet du det? När det är? Nej. Jag kommer sätta väldigt mycket på en Barca-seger. På riktigt? Ska vi kolla på den tillsammans? Ja, absolut. Vi kan kolla på den live här och så kan vi få se hur din värld krossas framför dig. Omöjligt. Ja, det är helt omöjligt. Jag är ganska säker på att Real just nu... Du vet vad det är? Det är som att Real har så här, alltså nu utan driv. Det är som att de har en högre makt som alltså på riktigt är där bakom och hjälper. Alltså, det är bara... Det är Real, det går inte alltså. Jo, det går. Nej, det alltså, går inte. Som sagt, jag tror att Real är favorit till att vinna Champions. Jag tror Real är favorit till att vinna ligan. Men just idag så är Barcelona mer komplett lag. Jag köper det. Det jag såg nu dock, det är ju att Ter Stegen gick sönder här borta hela säsongen. Varför? Han drog korsbandet här i ligamatchen mot Villarreal. Så han skadade sig, han blev utbytt och nu kom det här att han är borta hela säsongen. Så Barca får köra sin backup-keeper. I alla fall till januari tills de hittar någon ny. Men det där, alltså, det borde inte vara så stort problem. Det är en annan sak om det är mittfältare alltså, eller någonting. En mittback eller någonting. Mittback? Ja, men alltså vi ser nog en mittback skadar sig. Jag tror målvakten är ett större problem alltså. De har ju redan ganska mycket skador bara. Så jag tror Olmo är borta en månad till, Gavi borta en månad till. Gavi, vad jag hatar han. På riktigt. Jag hatar han så jävla mycket. Han är så jäkla rolig att kolla på. Nej, och så den där Benzema typ slog han eller vad han gjorde.
Så, har du sett den där? Nej, vi satt det här alltså. Har du sett den där? Nej, han var ju 15 då. Jag vet inte, alltså, han var såhär, för Gavi han har ingen respekt alltså. Nej, han har ju inte det. Så han var såhär, vem fan, Jag gillar att han går in med huvudet alla tacklingar. Har du sett det här? Nej. Han går in med huvudet, varenda duell. Han går in med huvudet mot folks fötter. Nej, han kommer inte... Så det är inte konstigt att han skadar sig en del. Men nej, Barca har målvaktsproblem. Och vart är Ansu Fati då? Som var det världens bästa fotbollsspelare. Och för 2 år sedan alla klappade han och kycklade han. Han är i truppen, han får inte så mycket speltid. Alltså, de har en ny favorit. Och vad kommer hända med vad heter han? Lamine Yamal? Samma sak. Nej. Jo. Jag lovar dig, alltså, vi ser Yamal och vi ser Vinicius topp 2 i världen om 2 år. De kommer slåss om det som Ronaldo. Du vet vad problemet är? Berätta. Problemet är att alla önskar det händer den Messi och Ronaldo-grejen. Ja. Så man tror, du vet, så fort det är en 16-åring eller 17-åring som är faktiskt bra ifrån sig, han är duktig. Så är det, oh my god! Det här är nya Messi! Ja, hypen är riktig. Ja, förstår du? Men det kommer inte vara så. Jag lovar, det kommer inte vara så. Deras mentalitet finns inte kvar i världen, alltså den existerar inte. Efter Ronaldo och Messi, det finns inte den mentaliteten. Vi kommer inte få se dem om 100 år igen. Det är vad jag tror, på riktigt. Just den grejen, alltså den här... Det var alltså den här El Clasico, den här derbyn, den här, du vet, det här kriget. Ja. Och sen älskar de varandra ändå bakom kulisserna, men bara media och allting, du vet. Jag tror... jag aldrig det kommer ske igen. Jag tror att vi är väldigt förblindade av att det har hänt i vår livstid. Jag tror att det kommer komma igen om 15-20 år. Jag tror att det har inte funnits tidigare på samma sätt, för att det inte varit samma mediebevakning och det har inte varit samma liksom stora världsintresse. Men det har alltid funnits stora spelare. Ja, men tänk på det här. En är kort, en är lång, en är vänsterfotad, en är högerfotad. Alltså förstår du, hela den här, allting är, du vet, det är yin och yang. Förstår du vad jag menar? Absolut. Och alltså det är bara, det var så här, det känns som att det var menat att hända. Det här är fotbollens absolut bästa tid, och det kommer inte komma bättre tid än det här. Jag hoppas du har fel alltså. Jag hoppas jag har fel. På riktigt. För att jag hoppas jag har fel. Men på riktigt, jag tror inte. Alltså jag tror that's it. Det är så, okej. Ja, nu får se alltså. Jag är övertygad om att Yamal är the real deal. Jag tror att han... Vi kommer se honom. Hämta han, jag snurrar upp han. Hämta han till mig, jag snurrar upp han. Han är ingenting alltså. Varför slutade du? Ja, lång historia. Nej, Jobb kom i vägen. Jag har inte den här klassiska korsbandsskadan. Jag är inte skadad, ingenting. Det är bara du la av när du var i din peak sådär? Nej. Min peak var det var 5 år sedan. Du såg City Arsenal, eller hur? Nej. Igår? Jag kollade inte. Sant du kollade den? Nej, jag kollade City i Champions League. Du kollade City Champions League. Alltså det var City Arsenal igår. Låt mig ta lite kort om matchen. Det var en sjuk match i 45 minuter. Sen så gick domaren in och gjorde matchen till sin egen. Domaren? Ja. Vad menar du? Så jag vet inte om du känner till det här, men det finns en domare i England, han heter Michael Oliver. Korten eller? Nej, det är Anthony Taylor tror jag. Han som delar ut kort höger och vänster? Nej, det här är Michael Oliver. Lite kontroversiell grej på honom. Förra året så åkte han till Dubai. Han dömde en charity-match typ. Den här charity-matchen organiserades av han som äger City. Domaren fick 20 000 pund för att döma den här matchen, och han är typ under kontrakt med den här föreningen i Dubai. Ja, men då kommer det ju fiffel där. Där är VM. VM var så här, folket. Och igår så dömer han Arsenal City. Han har dömt City förut och han har fått kritik för att han missat att ge röda kort till City-spelare. Förra året så missade han att visa ut Kovacic. För att han inte ville påverka spelet för mycket av att överreagera. Den här gången så visade han ut Trossard för att Trossard sparkade till bollen och förhindrade en snabb återstart av Är rött kort direkt på det? Nej, han visade andra gula. Men det är gult kort för det där. Jo, men om det är gult på det, då ska
varenda spelare har guldkort vid varenda frispark, för det händer hela tiden. Nej, men det beror på vilken tid det var, det beror på läget, förstår du vad jag menar? Det var precis innan halvtid. Okej, och läget, hur var läget? Det var ingen läge. Det var, inget läge? alltså, Nej, och då är det inte värsta grejen. Då man kan säga, gör du det igen då får du guldkort. Det kan man säga. Och med tanke på att han inte velat överreagera tidigare när City har gjort någonting. Och nu överreagerar han när någon gör något. Nu det blir dubbelmoral. Nu har vi ett problem här. Så du vet, det är någonstans så är det lite äckligt det han gör. Och Arteta, Arsenals tränare, gick ut och sa, han citerade Mourinho, han sa if I speak I'll be in trouble. Han vill inte prata om det här, Guardiola vill inte prata om det här, för han tror inte att City kan göra fel. Men folk gick ganska hårt åt den här domaren. Han har fått väldigt mycket kritik. Vad säger FIFA då? Så de har inte gått ut och sagt riktigt vad, i och med att det var igår det hände, så England brukar ta 2 dagar på sig innan de faktiskt går ut och kommenterar domarinsatser. Det borde vara kritik mot honom. Alltså det här kommer bli en del av regelbrotten, tror jag. Den här matchen? Ja, alltså den här domaren. För det här kommer göra att de kommer gräva in i saker och hitta andra saker. Och så kommer det leda till andra saker. Och så är det 150 brott nu, men det kommer bli 250. Det är inte omöjligt. Det är inte omöjligt, alltså. Det är City. Matchen den slutade 2-2. Men stod det inte 0-0 ett bra tag? Eller har jag fel nu? Nej, det gjordes mål hyfsat tidigt ändå. Jag tror det inte den matchen. Stod 1-1 i halvtid i alla fall. Okay, ja. Haaland gjorde 1 mål, Gabriel gjorde 1 mål. Det var en bra match. Sådär. Andra halvlek lite sådär. Så det var ingen höjdare, du missade inte värsta grejen egentligen. Okay. Däremot Rodri skadade sig. Och det kom nu också. 8 månader är han borta. Åh jävlar. City kommer behöva ändra sitt spel lite, för att de har inte en ersättare till Rodri. Kovacic finns där, men han är inte riktigt samma grej. Tror att det kommer påverka dem mycket att vara utan honom i princip hela säsongen. Han är en nyckelspelare, basically. Det kommer vara jobbigt. Men då, alltså det är det här jag menar med City, men det finns någon talang som kan spela som han nu där nere, som är 15 år alltså. Det är väldigt, stort hopp i kvalitet. Ja, jag vet inte. De inledde ju säsongen utan honom, för han hade spelat EM och han var trött och sådär. Så han vilade typ första 3-4 matcherna. Så han har inte fått spela så mycket än. Jag tror han spelat 3 matcher den här säsongen. Men... Är det stor skillnad på när han inte har varit med? Nej, de har ju vunnit allting. Men det är det jag ser, förstår du? De har vunnit allting, men han är ändå världens bästa defensiva mittfältare. Ja. Nej, han har sjukt. Vi får se om det kommer påverka dem så mycket, eller om det faktiskt bara är så att City är ett självspelande piano och de kan bara kasta in nästa spelare. Jag tror det. Det kommer funka lika bra. 100%. Det börjar bli lite tunt i deras trupp, alltså de får mycket skada just nu. Tycker han är bättre än Casemiro? Ja. Prime mot Prime? Nej. Prime mot Prime, det är något annat. Alltså Casemiro gjorde den positionen till värsta grejen. Alltså han gjorde den till sin. Det var som Makelele. Busquets. Absolut. Men alltså, Busquets är typ Neymar. Alltså jag vet, har du sett hur han dribblar? Eller han dribblar inte, så han lurar. Han är en shapeshifter typ på planen. Busquets hade också fantastisk spelare, en av de bästa på sin position, men Xavi och Iniesta framför sig. Han kom fram i det laget. Ja, men Xavi och Iniesta försvann ju efter ett tag. Och så var han själv där några år. Då var det inte alls samma sak. Kolla, jag är Madrid-fan, men på riktigt, han var grym. Casemiro eller Busquets då? Nej, men det är Casemiro. Prime? Casemiro. Alla dagar i veckan. Det är omöjligt att säga något annat. Casemiro... Han är bättre fotbollsspelare. Ja, nej, det går inte. Jag tycker det är inte samma sak. Jag fattar. Djur, alltså noshörning. Vad har vi mer? Vi hade derby i Milano igår. Inter mötte Milan. Vad hände där då? Dödekort? Som vanligt? Bråkade de? Det blev lite hett. Alltså, det blev lite hett. Milan hade ju förlorat 6 derbyn i rad mot Inter. Och Milan kom från den här förlusten mot Liverpool. Det var verkligen, nu är det aldrig för tränaren. Skulle vi förlora den här matchen, då är det hej då Fonseca. Men alltså fan, är det på riktigt tränarens fel alltså? Han har fått en dålig start. Och ibland är det svårt att... 54 minuter. Ja, ibland är det svårt att återhämta sig från en svag start. Och i och med att han petade Leao en match, han petade Theo Hernandez en match, så du vet, stjärnorna har inte värsta relationen med honom.
Ja, om inte man har bra relation med tränare så man kommer inte gå in helhjärtat. Det är det som är grejen. För man vill att han ska ut. Det var det som hände med Ten Hag. Ja, Ten Hag är kvar. Ja, det är otroligt. Men det det jag spelar ingen tänkte roll. på att Zlatan har gått in och sagt lite grejer som har typ underminerat tränaren. Så det har varit mycket konstiga grejer. Alltså Zlatan är mer respekterad än tränaren, garanti. Han är ju det. 100%. Och Zlatan har gått och träffat andra tränare också nu under veckan. Han träffade Dortmunds gamla tränare Edin Terzic. Det var någon mer tränare som han har försöker pratat rekrytera. med. Så du vet, det händer grejer i bakgrunden hela tiden som inte är jättebra för nuvarande tränaren. Men det gjorde inget för Milan vann matchen med 2-1. Milan vann! Ja, Milan vann. Det blev inte 7 raka torsk mot Inter. Nej, men då är han kvar då. Alla Milan-fans får leva några dagar till innan världen raserar. Men det blev 2-1 seger. Gabbia gjorde avgörande målet, spelade skitbra. Så nej, jag är glad idag. Är jag. Och det var egentligen, om inte du hade någon match där som du tänkte på, som du ville prata om. United spelade ju. De spelade 0-0. Skiter i United Alltså. De vinner en match, sen så tappar de det. Jag bryr mig, det är clown. Alltså, om du vill gå på cirkus, gå på deras matcher. Walla. Ja, United får vara i litet... de får vara där i bakgrunden tills de faktiskt är någonting igen. Jag tycker just det här med Chelsea på riktigt nu. Hur många spelare har de köpt? Chelsea... För jag såg alltså de har gjort meme av det här nu. Ja, jag vet. Att typ deras buss är så här 4 våningar och alla är spelare och jag vet inte vad. Jag vet inte om du har sett video från deras gym också, från försäsongen. Alltså spelare har ju knappt rum att göra sina övningar för att de typ står i varandra. Men varför? Alltså Chelsea har ju en ägare som har 3-4 olika klubbar. Och deras hela grej går ut på att de ska maximera vinsten. Så de köper så mycket spelare de kan. Men får man göra det? Jag tror, alltså, har man inte en sån de här reglerna finns inte. De är inte så tydliga än. Alltså man får äga flera klubbar i olika länder. Inte det. Jag menar, får man köpa hur många spelare man vill under ett år? Ja. Är du säker? Ja, man får köpa hur mycket man vill. För jag har hört att det handlar om en summa. Sen typ en viss summa får man inte passera. Du får inte gå förlust med, alltså det finns bara en viss summa du får gå med förlust med. Hur räknar de det under en 3-årsperiod. Men problemet där är att när du köper en spelare, då delar du upp den kostnaden över spelarens kontrakt. Så om du köper en spelare för 100 miljoner, ger honom ett 8-årskontrakt, då är det bara förlust 30. 12 miljoner per år. Exakt. Eller vad blir det? 10 miljoner per år som den spelaren kostar. Men när du säljer en spelare, då får du räkna in den summan direkt. Så om du köper en spelare i år för 100 miljoner, säljer en spelare för 50. Då räknas det som att du har köpt för 10 miljoner det här året. Men du räknar in de här 50 direkt. Så att Chelsea har så här mycket spelare funkar på det sättet, för de kommer kunna sälja 2-3 spelare per år som inte ens tillhör A-laget, och de kommer få in så att de kan spendera ännu mer. Och de spelarna som inte registreras till Chelsea, de lånas ut. De har en klubb i Frankrike som de lånar ut till. De har en klubb i Holland som de lånar ut till. Och pengarna bara cirkulerar. Och pengarna cirkulerar. Så det är ett smart sätt att driva fotbollsverksamhet på. Sen är det inte... Men det där det är business. Det är business, och för fansen så är det ju inte... Alltså man gillar inte det. För man vill inte att... Du vill inte att din klubb, om du är fransman och håller på Strasbourg, du vill inte att din klubb ska vara en feeder club till Chelsea. Nej, exakt. Utan din klubb är din klubb med din historia, med sin historia. Så att fansen inte de största supporterna av just sånt här ägande, men vi har City Group, de jobbar så här. Du har Chelsea, de jobbar så här. Du har Red Bull, de jobbar så här. Det kommer gå mot den här typen av ägande. Ja. Men Chelsea har värvat 40 spelare. På inte den här sommaren, men på typ 1,5 år. 40 spelare? Ja, 40 spelare. För vad? Varför ska de gå militären eller? 40 spelare för vad? Jag vet inte om du såg i somras, men de tog in typ 4 målvakter på 2 veckor. Men vad? Ja, men okej, men nu det är blocket annonser där. Alltså ja, de ska sälja så. grejer alltså. De hämtar in det som finns och sen så lånar de ut det de kan. De spelar det de kan och sen säljer de vidare det de kan. Men helt ärligt, det är ingen smart spelare som verkligen vill bli någonting kommer gå till Chelsea.
För att De är är generösa bara med sina siffror. kontrakt också. Alltså du vet, spelare tackar inte nej till ett 8-årskontrakt. Nej, 100% inte. Jag har sett Det är det. hela karriären är klar liksom. Jag vet, men det där är sån här... De här spelarna, ingen kommer komma ihåg dem om 20 år. 10 år. Vi hade ju han som gick till Galatasaray, Osimhen från Napoli. Han ville ju verkligen till Chelsea, men de kom inte överens om kontraktet. Han vill ha lite för hög lön. Men Chelsea är smarta, alltså de värvar spelare, de ger inte de värsta kontrakten, men de ger dem långa kontrakt. Chelsea är vuxenakademi. Ja, men Det var absolut. Det är BP fast vuxen igen. Brommapojkarna är ju också så här, men de är med ungdomar. Ja, men med ungdomar det är okej liksom. Det är Ja, fortfarande det är klart. talangutveckling. Chelsea är exakt. bara... Men det är därför jag säger det är vuxenakademi där. Men det är som amerikansk fotboll. Jag tror varje lag i NFL har liksom 50-60 spelare. Men USA är USA. Ja, jag vet. Men amerikanerna är ägare av Chelsea. Det är väl lite det också. Så Birre, jag tänker, i och med att du är en Real Madrid-supporter Ja. och påstår dig ha full koll på Real och hela deras historia. Nej. Jag har lite kolla. Så tänker jag att vi kör ett litet mini-Real-quiz här. Så jag har 10 ledtrådar till dig på den här spelaren. Svarar du rätt på första så får du 10 poäng. Svarar du rätt på sista, då får du 1 poäng. Oh shit. Det Det är en spelare, jag ska veta vem det är bara. Det är en spelare, jajamän. Okay. Så jag börjar med första ledtråden. Han spelade hela nästan sin karriär i Real. Hur många gissningar har jag? Ja, du har en gissning. Har jag bara en? Ja. Så du kommer inte kunna, det går inte att ta den på första. Så om jag gissar nu i det fel, då är jag körd bara. Ja. Jag måste ta nästa ledtråd. 9 poäng. Blev synonym med sitt tröjnummer som han hade under nästan hela sin tid i Real. Det här är sån här, han försöker lura mig i frågor. Förstår ni? Nästa. Ikoniska Real-spelare. Ja, jag vet. Jag har några i huvudet. Men jag debuterade för sitt landslag som 19-åring. Det är 8 poäng. Det här är inte en spelare i min tid, vänta. Som 19-åring. Fenomeno. Är det din gissning? Nummer 9, det är hans, du vet, Fenomeno nummer 9, det vet jag. Han har hela sin karriär i Real. Jag sa nästan hela karriären, men stämmer det verkligen? Han har spelat i Inter. Han har spelat i Barca. Och han har spelat i PSV. Fenomeno har spelat i Barca? Ja, han spelar i Barca. Va? Barca. Varför? Det är Figo som är grisen. Ja, det är fan sant, jag skojar bara. Han har spelat i Inter och Milan. Ja, exakt. Nej, nu har du... Wow, jag tappade mig där. Nu, jag tänkte, vad har jag missat? Han har spelat i PSV, han har spelat i Inter, han har spelat i Milan, han har spelat i Cruzeiro. Jag vet att han var ung när han spelade med Brasil. Han debuterade tidigare än 19 i Brasilien. Så jag kan säga att det är inte Ronaldo i alla fall. Nej, Ronaldo är garanti. Nej, men Fenomeno. Det är inte han. Så jag ger dig nästa ledtråd också. Vann Champions League 3 gånger. I rad? Nej, totalt. Aha. Så du vet att det inte är Ronaldo? Nej, det vet jag inte Ronaldo. Det är inte Ronaldo, det är inte Modric, det är ingen av dem där. För de har vunnit 5 gånger. Det kan vara Ramos, det är det som är problemet. Det kan vara, och nummer 3 är den siffran. Och han har nästan spelat hela sin karriär där, men han spelade med ett annat spanslag innan. Och om han debuterade, det är den jag inte vet. Jag vågar inte gissa, men fortsätt. Jag tror det är Ramos, men jag kommer inte gissa Ramos än. 6 poäng, offensiv spelare. Blev aldrig utvisad under sin karriär. Aldrig utvisad? Aldrig utvisad under Vad är det sin för skitsängel? Och offensiv spelare. Så båda de ledtrådarna tar bort Ramos. Ja, det var det. Nu, alltså va? Offensiv... Bro, det är den här 19-åringen. Det är det som öppnar mig. Det kan inte vara Vinny. Nej, omöjligt. Nej, omöjligt. Nej. Tänka tidigare. Är det tidigare? Ja, det är det jag menar. Jag måste ha varit ung. Ja, men det är ändå din tid. Ja, min tid var det. Jag var 4 år, eller? Det är ändå din tid. Alltså. Okej, gå en till. Spelade i en annan europeisk klubb och blev ikon även där. Alltså, det här är inte ens ledtråd, wallah. Det här är värre. Det blir kuggfrågor, wallah. Offensiv spelare. Debuterade när han var 19. I landslaget. I landslaget, exakt. Yes.
Och så har jag ett nummer på ryggen som är ikoniskt. Yes. Det är inte Ronaldo för han har 5 Champions League. Bale kan det inte vara, för Bale var defensiv spelare i början. Och hela hans karriär är inte i Real. Di Maria? Nej. Nej, det kan inte vara Di Maria. Är det enkelt? Är det jag som är dum? Det är enkelt. Det är enkelt. En av de största i Reals historia. Bro, vad menar du? Det Alltså? är en av de allra största, om inte den största egentligen i Reals historia. Nej, det är omöjligt. Omöjligt den största. Han är absolut den största spelaren i Reals historia. Nej, det är omöjligt. Det är omöjligt, bror. Och det kan inte vara Zidane. När du väl säger det, eller när jag säger det, du kommer bara, nej va? Okej, du får nästa ledtråd. Första spelare att göra mål 2 Champions League-finaler för samma klubb. Bro, det här är svårare ledtrådar. Alltså, det gör ju värre. Du måste lägga ihop alla ledtrådar. Jag har gjort det. Okej, han har även spelat i Qatar och USA. Okej. 2 poäng. Han var lagkapten och bästa målskytt i Real innan Ronaldo tog rekordet. Raúl. Ja. Det är fucking... Alltså, men du kolla, det är därför det blir problem. För att nummer 7, jag tänkte nummer 7 det kan inte vara, för det är Ronaldos yani. Du vet att Raúl var min favoritspelare innan Ronaldo. Wow. Du vet det, va? Men jag var fett liten alltså. Ja. Jag tyckte han var så jävla mäktig alltså. Han var verkligen det. Men störst i Real inom tiderna, absolut. Nej, Ronaldo är störst. Ronaldo är störst, det är omöjligt. Vi åker till Spanien, frågar folk utanför Santiago Bernabéu. Det spelar ingen roll. De respekterar Raúl mer kanske, eller för att han är en ikon eller han är en legendar eller vad. Vi ger dem inga ledtrådar, vi säger vem är störst i er historia. Jag lovar vi går det. Fråga 100 pers där, 80 kommer säga nej, Ronaldo. Det är Ronaldo, jag lovar. Nej. Jo, alltså Raúl det beror på vilka vi frågar också. Alltså, ja, men det är gamlingar. Du måste fråga gamlingar. Jo, men alltså, du måste fråga människor som ser svartvitt. Kallar du mig gamling? Nej. Alltså, det är det inte. Okej, vi ger det ett till. Ja, ge mig ett till, för det här du gör ju det med flit. Du ger mig så här dumma grejer, så jag tänker det kan inte vara Ronaldo, för att fenomena hade varit bra. Fenomena hade varit jättebra. Okej, det här kanske han, vi får se. 10 poäng, han är en av de största spelarna genom tiderna i sitt hemland. Ja, nu finns det ju 100. Ja, det finns 100. Men Real quiz. Okej, Real quiz. Ja, det finns fortfarande en jävla 9 poäng, spelat i Premier League. I London. En av de största. Han har spelat i Premier League. En av de största från sitt land. Spelat i Premier League, ett London-lag. Är det Bale? Det är Bale. Ser ni, kolla? Förstår du? Snyggt. Kolla hur fort det går. Igen. Ge mig en till. Har du en till? Jag hade bara 2 alltså. Fuck. Jag hade bara 2. Okay. Ska du quizza mig? Ja, basketspelare hela. Okej, kör. Kan du basket? Ja, absolut. Okej, vet du, vi gör en sån här twist. En rolig basketgrej. Och jag kan inte så mycket om basket själv. Inte jag heller. Ja, jävligt lång spelare. 10 poäng. Shaquille O'Neal. Nej, fel. Okay. 9 poäng. Karim Abdul-Jabbar. Nej, mörkhyad spelare. Michael Jordan. Den där. Han är inte så lång alltså. Han är lång, bro. Om han är i Sverige, han är längsta människan. Han är lång alltså. Du, jag tror det var allt jag hade alltså. Bra. Jag tror det var allt jag hade. Vi är tillbaka igen bra quiz. Om en vecka. Då det kommer vi ha sett Europa League. Champions League. Nej, inte Champions League. Eller Champions League nästa vecka. Nej, inte jag ens kommer nästa kolla vecka. Fotboll. Jag kommer inte kolla fotboll. Det är Real Atletico nästa vecka. Jag kommer kolla eller fotboll. I helgen. Va? Du har i helgen Real Atletico. Jag kollar fotboll då. Vi har toppmatch i Premier League. Vilken? Vi har, låt mig kolla här. Which one? Vi har Jag kommer inte kolla om det inte är värt att kolla. Jag är ärlig.
Då kollar jag bara highlights. Och sen är jag klar. Ja, men det brukar funka det med. Jag kommer sitta med trippla skärmar igen. iPhone, iPad, data. Newcastle City. Nej. Isak mot Haaland. Nej, det är inte värt min tid. Inte för dig. Det är en skitmatch. Leicester är inte som de var förut alltså. Bayern München, Bayern Leverkusen. Nej, det är inte värt. Nej, den här veckan är inte värt min tid, jag är ärlig. Wow, okej. Jag hämtar en annan co-host nästa vecka. Vilka vem? Det kolla Allsvenskan. Det där är roligt. Du gillar inte Allsvenskan? Jag älskar Allsvenskan. Jag håller på Djurgården. Och där har vi också en match, för jag vill se United bli drabbade på riktigt. Vilka möter United? Tottenham. Ja, det kan vara kul. Okej då. Okej, bästa. Då så, det här var mellan bollarna med Beer och Beer. Vi ses nästa vecka. Se till och följa oss. Var kan de se oss i frågan? Där poddar finns. Och skriv gärna i kommentarerna om ni vill att vi tar upp någon kan man speciell grej. På Spotify då? På YouTube man kan, inte på Spotify. Okej. Så, det här var mellan bollarna med Beer och Beer. Se till att följa oss, prenumerera på YouTube. Vi kommer finnas där poddar finns. Och kommentera vem ni vill att vi ska ta med och gästa. Vi ses nästa gång.